Stäng igen datorn för den. Så. Ja, kort du börjar. Stäng igen datorn. Vi har redan sagt det där. Det jag stör mig på hos Pedram är att det är helt omöjligt att bli av med honom. Jag har varit kompis med honom sedan jag var 7 år. Och han vägrar dra. 7 år. Och han vägrar dra. Var det du störde dig på? Ja, det är det jag stör mig på. Okej. Spola tillbaka. David. Vadå Ja. Ja. Vad fint. Men du ska ju köra. Det jag stör mig mest på hos Pedram är att han innerligt tror att han är Michael Jackson. Inte att han är sångare, utan han är bäst. Enda problemet är, han har inte gjort Billie Jean än. Han har gjort några små hittar hit och dit. Han har kapaciteten i sig att göra en Billie Jean. Men han har inte gjort det än. Men han beter sig som han har gjort Billie Jean, Thriller, Who Is It. Alla låtar tillsammans, han har gjort alla världshittar. Och det är lite jobbigt ibland. Det var det. Jag tycker han har fula kläder också. Jag tycker det. Ja. Till exempel nu så har han en sjal runt huvudet. Grattis till dig. Katt. Okej, nu när Pedram inte är här. Alltså du kan inte. Ja, han får skägg. Jag kan inte prata. Jag fan, du ska köra snart inledning. Jag vill bara säga att nu när Pedram inte är här så det finns mer jag vill berätta om Pedram. Till exempel tycker jag... Snälla, gör det innan 2000-talet. Ska du dra alla dina roliga lines som du har eller? Jag tycker bara det är väldigt jobbigt med Pedrams alla ljud. Och jag tror att i alla fall du håller med mig. Ja. Han har olika konstiga ljud för sig. Och det är inte ett specifikt ljud för vissa tillfällen. Det är bara random ljud som kommer ut då och då. Vi kan bara sitta. Och så kommer det så här. Vad sa du Pedram? Eller när man kollar på film, att jag är väldigt jävla alla filmfantaster och ljud för mig är väldigt viktigt. Nej, du är inte vi. Nej, i alla fall så jag vill uppleva ljudet ju, så jag sitter alltid längst bort från Pedram i soffan, eller var vi än är, för att han flåsar den så han låter han... Ja. Verkligen. Det är typ exakt så här låter. Exakt så låter det. Ja. Jag brukar skoja med Pedram är orolig för att luften ska ta slut. Han har mycket så här pinsamma saker för sig. Till exempel bland annat ljuden. Sen är det ibland har jag varit på möten. Och då, när Pedram lyssnar och är koncentrerad, då får han en väldigt specifik min som bara Pedram kan göra. Och Pedram i sin vanliga form så ser han ser inte så väldigt snäll ut. Han är ganska stor, kraftig, skägg, mycket hår i ansiktet. Och han ser inte så snäll ut, enligt mig. Och när han gör den här minen så ser han ännu elakare ut. Så tänkte jag på att vi är på ett möte där det är en person som ska hjälpa oss med någonting. Och vi är där för att få hjälp av den här killen. Sitter på möte och den här killen förklarar för oss. Men det här tycker jag att ni ska förbättra, det här kan ni göra bättre. Och samtidigt som killen berättar så sitter Pedram. Ja, Pedram. Vad stör jag mig hos Pedram? Ibland kan jag ju dricka ur min Loka. Det tycker jag är jobbigt för jag har basilskräck. Och ibland tycker jag att det är jobbigt när han